kompisen Karola Eriksson, vem pratar med? Ja, jag är kompis till Göran. Han undrar om det finns en skriftlig delgivning. Nej, det finns ingen skriftlig delgivning. Och det beror på? Därför att det här är omedelbart omhändertagande vad det gäller djur och det behövs inte detta. Jo, alltså ett beslut på omhändertagande måste ju alltid finnas. En gång till. Det måste ju alltid finnas ett beslut på ett omhändertagande. Ja, det finns ett beslut. Beslutet kommer att delges honom imorgon med polis. I efterhand? Det är taget inte skrivet och det gäller muntligt likväl. Jaha, så att ja. Vem har fattat det? Är det polisen eller länsstyrelsen? Det är länsstyrelsen som har fattat beslutet, det har jag gjort. Ah, okej. Okay. Du får gärna ringa länsstyrelsen och kontrollera det, men min chef är inte på mig. Nej då, jag tror det, men det finns alltså inget beslut just nu. Det finns ett beslut, ett muntligt beslut, och det gäller likvärt tills att det är skriftliga inskrivet. Och du är inspektör? Du har inte tagit ungefär halvvettigare, så berättar jag detta för Göran, eller hur Göran? Ja. Ja, han har protesterat anser jag, men jag har fattat detta beslut. Är det länsveterinären? För djurna, alltså polisen verkställer djurna och det är de som är djurägare just nu. Är du länsveterinär? Fattar jag det rätt då? Nej, jag är djurskyddshandläggare på länsstyrelsen. Har du delegation till att fatta beslutet? Ja. Det har du. Ensam. Är det ensam beslut? Du får jättegärna ringa länsstyrelsen. Vi får 044. Ja, då. Jag med Maria Hammarström. Hon är min chef. Ja. Nej, men jag undrar bara om du fattar beslut ensam eller om det är tillsammans med någon annan. Ja, det har fattat av mig också, Sofie Eklund. Men vi har rätt att fatta det ensam också. Men vi är två YouTube-handläggare. Så ni kan... Vi har dessutom de konsulterat och har med oss en distriktsveterinär. Vad är grunderna? Vad grunderna är? Ja. Att ja, merparten av djuren är under till mycket under normalhull. Att de har fått foder så det räcker, eller i den näringsriktigheten där och så vidare. Ja, Det finns ingen möjlighet att sköta dem på gården då? Inte som det ser ut just nu. De kommer att skötas på gården tills de kan gå härifrån. Det kanske rör sig om en dag eller två. Av polisen. Och vem, vilket företag anlitar polisen? Ja, det vet inte jag. Det är upp till polisen att fixa. Är det fattat beslut om vad som ska ske med djuren också? En gång till. Har jag fattat beslut om? Vad som ska hända med djuren? Nej, det är inget sånt beslut fattat än. Vad heter du, sa du? Nej, jag heter Astrid. Det blåser som tok här. Jag får försöka ställa mig där. Ursäkta lite att jag har så dåligt. Hör du mig? Ja, hör dig alldeles utmärkt. Ja, men vad bra. Ja, jag är kompis till Göran bara. Han är alldeles förstörd förstås. Ja. Jo, men alltså så här är det. Det här har pågått så här länge. Det är tragiskt att det är så. Men Göran får ju överklaga detta beslutet. Så är det ju. Det har man alltid rätt till. Jag har inte riktigt fattat även om det inte finns. Ja. Kan han vara med och påverka ett beslut? Att, kan han vara med nu och påverka ert beslut vad som ska hända med djuren? Jag tänker det blir väldigt stora kostnader annars. Det kommer att fattas beslut väldigt fort. Ja, men kommer ni att ta hänsyn? Vi försöker minimera alla kostnader som går att minimera. För det kan väl vara bra kanske att skicka dem till slakt direkt i så fall. Istället för att skicka dem till någon. Ja, för det beslutar vi inte här och nu mitt i alltihopa. När andra är upprörda. Du ringer, Göran är upprörd och så vidare. Utan det här är ett beslut man inte kan. Det kan vi inte skynda på helt enkelt. Ja, men vi vet ju att... Vi ska kommunicera med Göran också. Så han har en chans att säga vad han tycker och tänker. Ja, men vi vet ju att sånt här blir ju väldigt, väldigt dyrt för djurägarna. Va? Det här är ju en chock i sig. Så att ruinera honom kanske inte är så bra. Nej, men
men alltså det tittar inte jag på nu. Nu tittar jag på hur djuren mår. Så jo, men de här har inte dem. Ja, men de är omhändertagna. Det är redan klart. Det är redan klart ju. Vi har beslutat om omhändertagande och det kommer att fortsätta gälla. Ja, men jag menar, då är den biten redan klar. Då måste ni kunna tänka på Göran också, att inte det ska bli för dyrt för honom. Ja, men det är ju, vi försöker väl att få in, så vi vill inte heller att det ska ha något större kostnader. Det här får ju lösa sig. Men det kan inte jag stå här och diskutera nu. Det kommer vi ingen vart med. Nej. Har du något? Det är ingenting jag kommer att besluta här och nu på kant. Är det du som kommer att besluta det här också? Vad som ska ske? Delvis. Det här är så pass många och ska det gå fort så kommer det säkert åka ut för att titta på djuren och så vidare. Så är det. Men det här kommer göra något för alla information om. Okej. Okay. Så ser det ut. Men vill du fortsätta prata med Göran eller ska vi avsluta detta? Ja, du kan ge telefonen till Göran. Jag ska ge telefonen till Göran, ja. Tack. Okej, hälsa lite.